24 29. Hur många lösningar har ekvationen? Ja. Tipset till er, jag skulle göra så här. Jag har f av x, det första. Ska bara sätta bort. Det går bra också att säga y då. F av x, säger jag då. Den första funktionen är en potensfunktion. Alltså det finns x, det finns a som är 4. Den andra kallar jag g av x. Är lika med. Det blir en exponential, inte potens. Exponential funktion. Därför vi har a som är bas och sen x som är exponenten då. Och jag skulle, vad kan man göra är att sätta dem i grafen, bägge två. Så hittar vi de skärningspunkterna. Det finns naturligtvis ett annat sätt att göra, men just nu i den här nivån, den här läget som ni har, kan ni göra på det här sättet. Kanske det kommer igen en gång till den här. Och ni kan lösa på annat sätt. Vi får hoppas vara. Så har vi x upphöjt till 4. Och den andra. 4 upphöjt till x. Upphöjt till x. Så har vi draw. Så vi tittar. Zoom. Auto. Vi kan göra det att vi kan se dem. Nej. Window. Initial då. Draw igen. Där ser de. Ska vi göra out så att det blir mindre. Kan vi säga nu då? Gesol, root. Nej, förlåt. Gesol, intersection. Där har vi en. Där har vi två. Där har vi tre. Okej? Tre stycken. Vi ska en gång till. Där har vi ett. Negativ 0,777. Och 0, det är det första. Här är det första. Som ni ser, det blinkar där. Det andra. Ni ser inte kanske det. Vi ser inte det där på grund av. Det ska vara här uppe. Kanske vi kan göra ännu mindre till. Zoom out. Så att vi ser. Okej, gesol. Intersection. Så, det första. Den andra där. Den tredje. Vi ser inte det för högt där. Men det är när x är 4. Så skriver man tre stycken. Tre stycken. Det räcker.